Hej, jag heter Bert och det är Mikael. Inte alls. Okej, idag är det en vlogg. Det är en liten konstig vlogg, men idag ska jag visa min legostad som jag börjat med. Jag tänker inte visa mitt ansikte, nej. Men då kommer jag nog bara vlogga lite därför mer ofta. Förlåt att det har varit så himla länge sedan jag har filmat. Men nu börjar vi, okej. Okay. Så här ska nog inte vara staden, men den står här än så länge. Och jag planerar på lite tågspår och sånt. Här är mitt tåg. Jag håller på att göra en lampa. Här ska typ vara mitten av staden. Här kommer det typ vara stranden med strandhus. Och här kanske kommer bli en flygplats och sånt. Och här kommer vara några villor. Så det är mycket som kommer hända. Och här, om man kollar här under. Här kommer det vara havet här nere. Jag tror att jag ska köpa typ lampor här. För att ha lite blå belysning. Där det ska ju vara under vattnet. Så det ska verkligen se ut som att det är under vattnet. Och sen i framtiden kommer jag nog sätta ihop staden med allt detta. Men jag får bara flytta lite. Och sätta ihop allt detta. Så jag kommer typ tömma alla de här två borden. Eller detta är typ som en hylla. Men det här ska bli en väldigt stor stad. Jag kommer se framåt och göra den. Så jag kommer, varje söndag kommer jag typ filma typ hur det ser ut och hur det kommer gå helt enkelt. Jag börjar sätta en gran dit, så det är ju lite av grunden. Jag vill bara visa. Jag håller på att bygga det. Oj, vänta. Det. Oj, fel sida. Oj, det här nu som ska vara vid stranden här. Och jag kommer bygga lite klassikbyggnader och om man går hit kommer jag också bygga en corner deli och ett stadshus, eller nej, vad heter det nu? Det är typ ett höghus som kommer vara min lekostad. Och jag tänker kalla den här staden för Lego City bara, därför det är Lego och det är en stad, okej? Okay? Så ni fattar att det ska bli jättefint detta. Så vi kommer ses på en del 2 snart. Hej då! Ha det bra med det här viruset och sånt. Det sprids ganska mycket. Tvätta händerna och ha det bra!